var det då äntligen dags för den efterlängtade kliniken med Rolf-Göran Bengtsson. Efterlängtan av många som ni ser här eftersom det är nästan fullsatt i princip. Föremålet för allas beundran ser ni här, stående uppe på podiet. Han står och gör sig redo. Han ska snart ner och berätta för oss hur man på bästa sätt utbildar en ung häst. Här har vi några av dem som har tagit sig till kliniken här på Flyinge. Vad heter du? Ebba Nordström. Och när du tänker på Rolf-Göran Bengtsson, vad tänker du då? En av Sveriges bästa ryttare, tycker jag. Underbart, tack. Rolf-Göran Bengtsson, han har faktiskt varit medlem i Flyinge ryttarförening i 40 år. Och de är en av de föreningar som är här idag för att hylla hans fantastiska insatser för svensk ridsport. Här har vi en som faktiskt var med live i Madrid. Kan du med tre ord beskriva känslan? Absolut helt makalöst. Fullständigt. Helt galet. Overkligt. Nästan som det kommer bli här på Flyinge ikväll, eller hur? Ja, alltså kanske 20 grader kallare och 3 mojitos mindre, men annars. Då Sylve Söderstrand, förbundskapten i hoppning. Sylve, om du med några meningar skulle beskriva vad det här EM-guldet betyder för svensk hoppsport. Alltså det betyder ju oerhört mycket. Alltså först och främst är det ju en jättestor seger för Rolf. Där han visar, hållit på i hela sitt liv, jobbat, slitit, att det verkligen går att lyckas och göra en sån sak. Så för han är det ju en enorm triumf. Och för svensk ridsport så är det ju åter också en symbol för att ja, jobbar man på och kämpar så kan man faktiskt lyckas. Så det betyder jättemycket för svensk ridsport. Ja, vi står här nu och diskuterar vad som kommer härnäst för Rolf-Göran Bengtsson. Nu när du har tagit EM, guldmedalj och allting. Var är ditt nästa mål? Ja, vad är nästa mål? Vi får sikta vidare. Givetvis har vi OS nästa år som är den stora grejen. Fram till dess har vi ett par mål under vägen. Och det är Global Champions bland annat nu i Abu Dhabi. Givetvis kvalificerar mig till världscupfinalen i Saturn-Bosch. Sen siktar vi på OS. Och så kanske Robinson då. Eller mästarnas mästare. Eller något i den stilen. Tack och lycka till. Crowd is going crazy. Roffe ser laddad ut. Och lite tänd också kanske, vad vet jag. Vi tänker att vi är i Spanien. Vi är i Madrid. Kempo Schröder, New Orleans. Klarar första hindret, har inte ridit en enda gång genom veckan. Det är ju en värdig vinnare naturligtvis. Och rider han en gång så räcker inte det. Han måste driva två hinder, eller försöka göra sig under tidsfel för att Rolf-Göran ska ta guld. Det är mycket svårare uppgifter för Rolf-Göran. Gert Korsberg har klarat de två första. Klarar också det tredje hindret, rör sig mot det svåra, större, lite lila, lite. Flyter över det, precis som när man häver ut vatten i motvinden. Nästa hinder. Han river det. Han river det, då blir ju detta infernaliskt. Mitt i banan, det krävs en vändning till. Eller att han tar alldeles för god tid på sig i sin nervösa situation. Rolf-Göran Bengtsson just nu silver. Det blir som sämst silver, det kan bli guld. Det krävs en ridning till. Kan man be om den? Klarar det sjätte hindret. Det sjunde, förlåt mig, jag vill bara uppdragsraken av de där fem hindren som ju varit så svåra, som varit så krävande för så många. Ser lite svårt i tidsmässigt. Klarar det första och klarar det andra. Och klarar det tredje i tre kommentar. Nu är två hinder kvar på 10 sekunder. Sista hindret då, det blir det. Thank you.
de måste ha förtroende för sin rytta, och man får försöka få dem så avslappnade och så avspända som man kan när de även kommer in på banan. Att de får den tiden som det behövs många gånger. Vad säger vi, det hände någonting som den inte riktigt hade räknat med innan. Börjar jag ute på spåret, och där känner de flesta hästarna sig väldigt, väldigt säkra. Där vill de gärna gå, de följer sargen fint och snällt. Och sen tar man dem lite från sargen mer och mer. Nu är de här ändå komna bra bit på vägen, så att de kan ju det där allra första. Så jag precis har ridit in en häst, så är det ju mycket mer som man måste kanske tänka på och ta bit för bit, steg för